En sån här varm och skön dag i slutet av juli skulle vi, Annika och jag, vilja skicka en sommarhälsning. Det vill vi göra, och idag har vi fått vara med på en alldeles fantastisk invigning på Bullerbyns förskola. Visst är det härligt att vara med på en sån här invigning. Och det här kännetecknar väl lite av det jag har varit under våren. Väldigt intensivt, väldigt mycket arbete, väldigt många träffar. Och vi har lärt oss otroligt mycket. Det går som tåget. Det snurrar på i allt, och de här medborgardialogerna och företagsträffarna, alla människor man har träffat, har varit oerhört intensivt. Och nu känns det som man skulle behöva kanske någon dags ledighet. Vad säger du? Ja, innan dess så vill jag passa på att rikta ett stort tack till alla medarbetare i Vaggeryds kommun. Varenda en av er som bidrar till den fina utveckling som vi har. Och jag vill tacka alla kommuninvånare, och tycker vi har jobbat bra tillsammans, och även då förtroendevalda som också nu ska gå på semester, och skicka ett varmt tack till dem. Och vi ses igen när vi har fått lite sol på oss, lite ledighet, lite avkoppling, och så kör vi igång ut och rackar igen till hösten. Det ser jag fram emot. Ja, samma här. Då vill vi önska alla en fantastiskt skön sommar. En riktigt skön sommar. Solen går på,